Vi har varit, vadå? Va? Var har vi varit någonstans? Ja, Falkenbergs strandbad. Watch me. Just follow every move. Touch me. Let me know you want it too. Don't tell what you need. Snygga vänner och välkomna tillbaka till Philips vlogg, och jag sitter här med den fina, goda, trevliga Nathalie Dahlström som får lov att gästspela i denna. Yay! Känner dig hedrad. Ja, det gör jag. Och vi har varit, var då? Jag tänkte säga Ystad, men Falkenbergs strandbad. Jag har varit på Ystad och nu var vi på Falkenbergs strandbaden. Spa tänkte jag säga, och det var ju det jag tänkte, och det var ju rätt. Shh, prata inte så mycket, vi har inte tid. Och vi tänkte bara prata lite kort om vad vi tyckte och göra recension. Jag tar över den här showen. Och så vill vi jämföra med Ystad och ja, för- och nackdelar. Yeah. Så vad tyckte du, Phil? Snurra hela showen här nu. Jag tyckte nu efter att ha varit på Ystad och Falkenberg så har vi lite att jämföra med. Och i, om vi tar från Ystads sida, så tyckte jag att rummen var mycket fräschare. Ja, alltså vi kan ju se likheter. Men vi fick ju veta att det är samma ägare. Ja. Så det kan ju ha med det att göra. Vi fattar ju så att det är först. Ja, vi trodde ju att Falkenberg hade snott Ystads koncept. Eller tvärtom. Ja. Men vi tyckte, eller jag... Det var inte sådana här, man gick igenom massa olika grejer, sådana här 7 olika stationer. Ja, och en behandling är det som är 2 timmar. Ja. Salt Creek heter det på Ystad och Ivy något. Ja. Rummet var ju betydligt finare på Ystad. Ja, här var det trångt som vi kom knappt förbi fram till sängen. Men vi vet ju inte, vi kanske blev uppgraderade. Ja, det vet man inte. Men det var mycket bättre på Ystad. Ja, det tyckte vi. Och vad var det med? Maten var ju godare på Ystad. Men då var vi inte vegetarianer, så det kanske var det. Kan ha någonting med det att göra. Det fanns inte så många alternativ. Nej, men personalen var trevlig på Falkenberg. De var riktigt trevliga. Ja. Det så måste det, jag säga. Plus till Falkenberg på personalen. Och de får plus på utomhusbadet, skulle jag vilja säga. Ja, det var jättetrevligt. Och... dagen efter så var det inget folk. Det tyckte jag också var jätteskönt. Ja, för då kunde vi simma runt i den lilla bassängen som 2 små valar helt för oss själva. Ja, man kunde välja en säng. Ja. Första, när vi kom dit på eftermiddagen så var det fullt. Så man fick typ slåss på en säng. Dock, ett stort problem. Vi missade sängen med brasan. Fanns ju där också ju. Ja, tydligen så fanns det ju ett rum med en brasa. Så, som vi har sett på bilden. Jag vet inte om den finns på riktigt, men jag tror det. Så på Ystad så har man då ett inomhuspool, och så kan man gå ner en liten tunna eller vad det nu är som är kallt. Och så har man bastu och mindre pooler. Och på övervåningen så fanns det stora sängar, avkoppling och en stor brasa i mitten med massa sängar man kan stänga in sig och vara helt tyst och bara lyssna på den här brasan där vi sov. Så otroligt skönt. Och sen är nu på Falkenberg så missar vi det. Och i Falkenberg så hade de en mindre pool, de hade den här skjutstationens grej där man gör olika grejer. Den ena är varmbastu, torrbastu med is. Och vilka menar du, behandlingen? Ja. Yeah, yeah. Och det är något man måste köpa till. Yeah. Så det finns inte om man bara kommer dit. Precis. Utan det är en behandling i 2 timmar. Ja. Mm. Men det är trevligt. Och det kan ni se på Ystad Saltsjöbad-videon. För jag har filmat det. Ja, jag ska nu lägga upp det på min YouTube-kopia. För den är på min gamla YouTube-kanal.
då en länk down below. Men om jag lägger upp det på LinkedIn då, vad gör du? Ja, då får ni klicka på länken helt enkelt. Så kommer ni vidare. Så, till slut ändå nu. Jag tyckte dekorationen var snyggare på Falkenberg också. Med kristallkronorna och jag tyckte det var typ, det tyckte jag var nice. Men sängarna var fina på Ystad. Så är det. Mm. Så till de som tittar här just nu, skulle du rekommendera folk att åka till Falkenberg Spa? Ja, men då skulle jag rekommendera som vi gjorde att vi köpte ett sånt julklappserbjudande för då är det inte lika dyrt. Okej, okay, så då kan man få ett paket och erbjudande med mat. Tre rätters, övernattning, frukost och halva tillgång priset. Till spa. Ja, och halva priset på den... Ja, den behandlingen som vi gjorde som heter Ivy någonting. Och är du med en partner så skulle du definitivt göra den här Ivy-grejen eller Salt och Quick om du är på Ystad Saltsjöbad. För det är faktiskt trevligt och roligt. Vi tackar så jättemycket för att ni tittar på det här och så ses vi i nästa. Och då kommer även jag med. Det är hon inte. Hej!